Kevin sitter och ser på TV. Kevin, gå in och duscha. Nej, jag vill inte. Du ska inte vara uppkäftig mot oss. Föräldrarna tvingar in Kevin i duschen och duschar honom med kläder. Här får du sitta tills du är snäll. Så går det när man inte lyssnar. Mamma och pappa är oroliga och ringer skolan och sen polisen. Hej, vad vi har saknat dig, Kevin! Det är samma! Förlåt! Vi gör inget.